Färjestad Skellefteå i kvartsfinal. Kommentar Per då? Lite repris ifrån fjolåret. Hoppas slutresultatet blir samma där då, men Skellefteå starka, vi ligger ju ganska lika tror jag efter årets serie här med två vinster var och en oavgjord. Jag tror det är så. Så tufft kommer det att bli, men ja, jag tror vi har en chans där. Vilken typ av hockey kommer vi att få se? Jag tror att det blir nog ganska tajta matcher, det tror jag, men förhoppningsvis lite fartfyllt där, för Skellefteå är duktig på kontra och där har vi också lite våran chans att kunna kliva på. Finns det någonting bra som du och Tommy tar med er in i den här serien? Någon erfarenhet från Skellefteå? Ja, det är ju nytt folk där också och så här då, men vi är ju bekanta med både hall och område och folk och lite sånt där. Men det, nej, utan det är nya tider, det som har varit och nu går vi in i något nytt. Det pratas mycket om upper body och lower body. Kan du reda ut begreppen lite? Är det full body eller? Ja, vi har ströker det där nu. Nu tar vi full body och så får de tro vad de vill samfolk. Vad kan du säga om skadeläget idag på våra spelare? Ja, det ser, tycker jag, hyggligt ut efter vad jag har hört i alla fall. Och framåt torsdag där så tror jag det ser riktigt ljust ut. Vi önskar dig lycka till då. Tack så mycket.